tillsammans, Hugo Jönsson här. Med GTA 5 här, spelar som Trevor. Hade valt att inte flumma runt ett tag. Jag kan hosta en del. Det är på grund av att jag är sjuk. Jag vaknade idag, snedstreck igår. För det är rätt sent nu på kvällen. Det var med musiken. Det är rätt sent, det är typ 00:30 kanske. Jag vet inte vart min mobil är nu, men jag ska se om jag kan sänka ljudet. Okej, även det. Så. Jag vet inte om det ändras alltså. Hur är det? Jag så glömde jag spa. Ja. Nej. Så. Det är fan duga. Yes. Jävlar vad... Den gick ju för fan inte att styra. Vart? Vad fan hände? Det gick fan inte att styra bilen. Det gick åt helt fel håll där man då. Fan, måste jag förstå. Ja. Fiskant nu. Jag hade tänkt att köra ett uppdrag i alla fall med er. Ska vi se. Får vi dra till uppdraget först bara. Ska vi se vart vi ska. Yeah. Oj, jäklar, vi är ändå här uppe alltså. Shit, vad fritt. Ah, ja, nej men då kör vi bara det som är närmast. Så drar jag dit så kommer... Shit, jag sköt en snubbe här nu. Jag fick en väska av han. Ja, nu jagar polisen mig. Och det kan jag också vara kul att titta på när jag försöker fly från dem. Se om jag failar brutalt eller om jag lyckas. Får vi se. Shit, vad svårt det var att styra idag. Så brukar det aldrig vara. Om det är som på San Andreas, att man kunde bara köra in i en, ett garage så försvinner de. Loot cups, där det går till det. Där försvann de ju. Vad bra. Ja, får jag gärna byta bil också. Men jag tog ju en väska. Vad ska jag göra utav den väskan?
hade de tänkt. Jag vet inte. Skitsamma. Ah, ja. Shit. Ah, ja. Ja. Så där, nu börjar jag närma mig. Tror jag. Ah, ja, jag kan prata lite så länge. Att jag har varit borta ett jävla tag. Att jävla vänta ett tag. Min näsa rinner så det är bara... Rinner som en kram, vet du. Det är rätt onajs. Men jag har varit borta ett tag. Jag har inte spelat in och direkt för att skolan har börjat igen. Jobbet håller på som det ska. Och så. Ja. Så att jag har inte riktigt hunnit tid. Och så träffar jag ju vänner utanför och även lite annat. Så att jag inte haft riktigt tid med att spela in. Den där var fett cool. Och så bara... This is a fine automobile. Men... jag ska spela in det här uppdraget. Jag tänkte... Ska vi se. Hjälp, här bor jag. Oj. Här bor vi. Jag vet inte vilket uppdrag jag är på. Oj. Det får bli det blir. Ska vi se vad det heter. Jag vet inte vad det heter. Står inte det? Kommer inte det fram? Hey Jimmy, it's your dad. Listen, if you get this, can you give me a ring? Tell your mom too, will ya? And Tracy. Please, son. Daddy's been a bad boy. Please, son. You want a sniff? The fuck is wrong with you? Oh. Now, see, the way I see it, this country was built by and for gasoline. So I'm just trying to prove my patriotic duty by, you know, doing this stuff. Oh, man. It's cheap, but it's good. Gasolina? No. Wow. Sorry, Mrs. M. Jesus. Mikey, you want a beer? Oh, shit, I'm sorry I don't have any low carb. Fuck you. Where'd you two go when you went out, you and your boyfriend? Why do you care? I don't care. Just trying to conversate. Well, I was out putting some people in their place. Ah, you know, there's more to this gig than I... Killing everyone in sight. Just because I like the life and you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what? Deep down, I know you believe the bullshit. The picket fences, the fucking happy endings. And your street philosopher bullshit. That's gotten you real far. Oh, yeah. You've achieved perfect balance. Balance? You've gone. Man, 10 years in the sun, your brain has melted. You say words that have no meaning. What is balance, huh? Huh? That I fucking kill only on the weekends. So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know. Oh. Yeah, sane, okay. Sane. I am so fucking sane that I should open a fucking mental health clinic. Okay, yeah. Yeah, fuck, now you're gonna stop being an asshole? I don't know, but I'll try. Well, that, I like your honesty. I spoke to Franklin. Why? Unlike you, he hears that his homie's having trouble, right? And he has no problem coming to help. So you're ensuring that we lie low. Out here, by calling LS and inviting a known accomplice of ours to come out here, what, for a little visit? That is so fucking typical of you. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself. You're right. I did do that. Apologize. It's not good enough. I'm leaving, huh? I might die. Hope you're happy. Right. Hey, I'm coming with you. No. Yes, I am. No. If nothing else than to get out of this fucking dump. You're not going. Have fun, boss. Oh, I'm going. Make sure you don't fuck it up. Don't stay out too late.
Ja. Shit. What is Franklin doing for you anyway? Tailing some guys, Mikey. Tailing. Nu skulle vi jaga någon, tror jag. Fast jag brukar alltid fejla på den här. Jag tror jag har gjort ett uppdrag 2 gånger tidigare och jag bara tappar bort dem hela tiden. De i den bilen. Men jag brukar skjuta deras däck i alla fall. Ja just det, han har en sån här grej. Chop on these bunks. We're coming up to WH, north of 2 miles. All right. The O'Neill brothers are coming to us. I think they was about to send one of them anti-tank. Oh, yeah, that's right. Click on. Let's see. Next time, we're going to swing in here. Men jag ser jäkla till den så att inte göra liksom så att man. Jag brukar alltid göra så att jag flyger åt helvete. Men jag får ändå inte tappa bort den liksom. Jag glömde helt bort de andra gångerna att jag hade den att han kan styra sig så i snabbhet. Det var vad man ska säga. Jag vet inte om jag vågar döda dem alltså. Om det är meningen att jag ska skjuta på dem. Det här har jag kommit till och så åker de ner där, bam, boom. Springer jag så fly dem och så hittar jag inte dem. Springer så. Oh shit! Trevor, man, shit, you there? There was a deer in the road, man. These motherfuckers crashed out. They crashed? They dead? Nah, they gone. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now. Nay. Yes. Don't worry. Incoming. Eller? Nej! Fuck, jag ska flyga med flygplan eller helikopter eller något. Och jag är usel på det. Incoming. Verkligen usel, oj. Man, you're all business. Yeah, well, jag är riktigt dålig på att styra sådana grejer. Ja, nej. Hjälp. Jag är riktigt dålig på det här. Jag kan inte styra. Men om jag har tur så kan jag. Nej. Det var Michael, men nej, det gick inte. Allvarligt, jag vet inte hur man styr. Look. Why do these guys, the O'Neills, want you dead anyway? Alltså, det är så här, jag vet inte hur man styr. Liksom hur flyger jag framåt, liksom. Just det, så kanske. Så var det. Ja. Nej, då. Wow, what's with the question? Can you just take my side for once? Hey, I'm coming along for the ride, ain't I? Yeah, but I sense your heart ain't in it. Så. Åh, ser du? Alltså, jag är grym dålig på det här. Always with the quips. You're such a depressing cynic. Oh, poor Trevor. I'm sorry I'm a human being with thoughts and feelings. Ja.
lyser något gult där borta. Antagligen ska dit, men jag sänds på att flyga. Kan jag inte bara ta bilen eller någonting? Båt eller någonting. Och så sänds på att landa och allting liksom. Så att jag ska inte ens till lyser. Tror jag. Jo, ska jag. Eller? Jag vet inte. Nej. Jag vet inte. Men kan jag fucking styra rätt? Hatar det här. Alltså, kan man inte, hur landar man? Hur åker man neråt? Åker jag neråt nu? Hur vet jag om jag gör det liksom? Men liksom, vad är det där gula som lyser där? I luften. Det menar att jag skulle åka igenom den eller? Vad händer om jag gör det? Åker jag ens neråt? Ja. Men jag åkte förbi den. Ja, jag ska åka igenom den. Fast jag vet inte hur man... Det går jättesegt. Shit. Jag ber om ursäkt, men jag är sämst på det här. Ah, gött. Ja. Det här är mycket roligare. E, ta switch. Check the river. They might be trying to float out of here. Ska jag skjuta henne alltså? Jo, vem tror du? Det är ett djur. Här har vi inte ett djur, men... Jag tror jag har en av dem. Bara en stor sol kvar. De tog alla tre nu. I think I see someone. That's the boy wonder. Det är ju fan han. Han ska inte skjuta. Oj, ursäkta mig. Right. Yes. No. No, no. Nej. Fan att jag missade. Alla så plus funkar. Ja. Bra. Vad? Du fattar ingenting. Ska jag inte få hundgöra? Jag kan inte ens göra något som hundgöra. Nej, jag vet inte vad jag gör än så då. Hallå, kan jag få sikta? Tack. Hur? Så. Alltså, jag vet inte vem jag ska vara. Det här är något av. Jag ser ju ingen där. Näsan den bara rinner och rinner. Jag vet inte vem jag ska vara. Ska jag vara han? Nej, jag fortsätter springa. Där! Där! Ha, sköt inte jag. We'll come down and pick you up.
Nej, måste jag flyga igen? Shit, alltså, ursäkta men jag tycker det är skittråkigt. Men jag kan, måste jag landa exakt där? Jag kunde ha fan hoppat på det jag landade, eller? Eller? Är det så allvarligt att jag måste landa här då? Ja. In i... Fan. Flyga tillbaks igen alltså. Shit. Jag gillar mer att åka bil och skjuta kanske. Men nej. Hugo ska få göra det han inte tycker om. I det här avsnittet. Så att han ska gnälla lite extra mycket. Som vi svenskar älskar. Så egentligen tekniskt sett borde vi gilla det. Men det gör han inte. För jag har en jäkla tendens egentligen då. Flyga rakt in i väggen. Det är inte så jävla jag kan använda de här för att styra er. Konstigt. Jag har använt musen för att styra hela tiden. Ska jag använda piltangenterna för att styra? Nej. Jag flyger neråt. Neråt. Glömmer mitt öga. Kan man skjuta någon mer? Fan skjuter någon helikopter eller något? Ja, music. Snälla. Rebel Ray. Det är alltid det jag brukar lyssna på. Snälla, säg att det där räcker. Yes. Helping a friend in need. Come on, Chato. Come on. Oh yeah. Taking out some hillbilly crank dealers on the blood feud. That's what I live for. Hey, Trev, man, we're gonna borrow this and head back to town. Sure. Come on, Michael, man. I'll drop your ass off on the way back. Chato, get in. See you back in Castle Phillips, Mike. Yeah, thanks for the warning.
Mission Pass, The Predator. Predator hette uppdraget så. Jag får hoppas det, annars kan det bli något knas. Ah, ja, fan vad gett. Fick jag det gjort också. Lester. We might be ready to move on this thing. Meet me up in the lab. Så introken och så kör vi för fan. Först ska vi hem till Trevor. Och spara. Oj. Det där var meningen. Tro mina ord. Nu måste jag ha en bil också. Ja, eller inte en bil. Har jag inga skott på den här? Vad tog den vägen? Där. Det är inga snutar här ute för fan. Jo, det var det fan. Fuck. Apa. Apa, apa. Vart? Och så hoppar jag ut i farten. Åh, vad duktig jag är. Jag är så duktig. Jag måste gömma mig fort. Vilken väg kommer han? Han kommer den vägen. Om jag gömmer mig här bakom så ser han mig inte. Kan förbi här. Ha det. Nä. Såg han mig? Hur då? Fan såg han mig? Men för helvete. Åh nej. Så länge du inte säger så. Ja, men liksom vad fan. In här fort. Fan, howdy. Howdy. Yes. Då blev jag av med dem. Så tar jag en bil här. I sängen. Så där. Yeah. Och det var allt för mig för den här gången. Tack och hej.